som håller koll där. Nej, jag tror de är dumma i huvudet. Jo, jag tror faktiskt det. Okej, okay. Ja, jag kan gå först för jag har det silence. Vad bränd. Enemy mark! Borta! Target neutralized. Ja, jag vet. Run. Han är där. Jag skjuter dem. Jag exekuterar. Why are you bullying me? Men fucking chilla. Chilla. Oh, shit. Fan vad du såg. Håll käften. Käften. Tjuff. Enemy spotted. Hab ich mich erschrocken, Digga. What the fuck? What's up? Jag står där med Riot Shield, tack. Alltså, jag var alltså. Det här var snyggt. Hello there. Vad fan gör du? Jag vill ha en stum. Hans polare är träffad också. Precis där, ja. Hoppas på bästa. Ändå sätter hans polare. Ja, ändå sätter hans polare. Åh, vad snyggt. Åh, vad snyggt. Alltså, jag kommer knulla dig. Oh, jävlar vad hon flög! Shit! Woo! Get over here! Nej, han är ute. What's up? Knappen! Vad fan händer med skjutknappen? Nej.